Ja, det är lugnt. Ta den åt sidan, ta den åt sidan. Kolla på Emilia. Sätt fart, Emilia. Sätt fart, Emilia. Ryck, Emilia. Bra! Ja, det var fint. Kom och fasta! Ja, det är bra, Emilia. Ta den igen. Fasta! Ni får, tjejer! Bra, Fresta! Emilia, kommer du? Får du bera, va? Kom igen, tjejer! Kolla på Vera! Nej, passa. Frida! Frida! Kämpa nu från början, Moa! Bra, Klara! Bra, Klara! Jättebra! Elin! Jobba hem, Klara! Frin ändå! I mitten. Mitten nu, Siri! Jobba hem nu! Emily! Kör nu, Siri! Kolla på Vera! Kolla på Vera! Oj, vad bra passat! Fortsätt till Nora! Nu har du Vera, tjej, till Nora! Nej. Kom igen, Vera! Nej, Vera! Håll hon gav henne! Kom igen, tjejer! Mycket bra, tjejer! Flytta hem! Jättebra! Jobba bakåt! Nelly, bra, Nelly! Kom igen, ligg på! Kom igen, Moa! Kom igen, Moa! Ni på, Siri! Kolla på Vera! Ni sopar in på andra kanten hela tiden. Nelly! Vi får gå upp lite till assistespelare. Försök byt kant, tjejer! Vi är helt rena på andra sidan! Vera, stanna! Stanna, Vera! Stanna inte! Tuff du! Prata med varandra, tjejer! Då tar vi den, Nelly, åt sidan! Bra, Nelly! Det kunde du ta med dig, Nelly. Tänk på det. Flytta hem, Siri! Alla ropar tar åt sidan. Ja, då gör hon det. Volva, gå dit! Ja, tjejer! Passa! Passa! Den springer hela vägen till att passa bollen. Passa! Passa tillbaks! Kom igen, fort! Byggkan! Nelly, upp! Passa, Vera! Då, tjejer! Bra! Nu då, Vera! Nej. Bra, tjejer! Det var ju klapp, men gick hela vägen. Upp, Nelly! Han har ropat upp 100 gånger snart. Upp, Nelly, upp, Nelly, upp, Nelly. De grillar nog hamnade där borta. Ja, det börjar vara det. Ja. Det skulle ju vara det, va? Siri, tian! Tian i mitten! Nej, ta studsen nu. Kom och skott! Flytta hem, Siri! Vad menar du nu? Nu måste du hem! Bra, Vera! Ta den åt kanten! Bra, Vera! Ta den åt kanten, Vera! Du snabbare! Du snabbare! Bra, bra, Vera! Det är bra spelat, Vera! Kom igen nu, tjejer! Ta varsin nu! Blir det bra? Gå dit, Siri! Moa, vad menar du? Bra, Klara! Ta med dig bollen, Moa! Om du kommer under ryggen! Kör, Siri! Bra, oj. Nu får ni gå in. Allvarligt talat. Helin! Siri, kom! Det är mycket bra, domaren. Mycket bra, domaren. Nej, jättebra, domaren. Jättebra, Siri. Spelar jättebra. Vänta, man. Självklart, när man ser det. Och blåser bägge håller. Och här är det. Eller så kött. Bra, Nelly! Det är solenfisk, va? Ja. Han hade bara med slut. Nej, putta i ryggen, det brukar vara ja, ganska enkelt att ta frispark på. Fasta! Dra Vera! Nelly, gå upp längre upp! Så är jag bra! Kommer inte en meter nu, Elin! Ta du henne sen! Fasta ut! Fasta! Bra, ta med dig, Nora! Och ta framåt! Så bra! Bra spelat, Nora!
Nej, för brant. Är det bra Nelly? Bra Nelly! Håll din högra kant på! Upp tjejer! Få henne Helin! Tufft med henne i skjuts! Få liv på! Ta den passa Helin! Så, och så tillbaks till Vera! Och så kör du Vera! Bra Elinora! Passa Vera! Passa! Andra kanten! Gå i! Bra Helin! Upp nu Vera! Bra Helin! Mycket trickskott! Backa hem! Nej. Kom igen Klara, ta den åt sidan. Upp Helin. Bra Helin. Emmy, är du med? Klara, kom snabbt så kör vi in Emmy lite. Passa! Skjut då! Men du kan passa. Nu då, tryck dit den! En gång till! Nej. Vi behöver målpillen också. Vera! Emilia, Emilia, Vera. Nu ropar han. Kasta på Eleonora, kör! Nu ropar på dumman, Varja, på dumman. En gång till! Nej, men nej, det skulle hon passa Emilia. Ja. Så själviskt där. Ja, men går det för tjejerna, Jessica? Jag leder. Vi får tjejer! Spela med mot det. Vi har två till! Ja, de är gud. Jag spelar 3-3 första matchen och så nu leder de 2. Ja, vad bra. Kommer tjejer. Jag tror det. Och jag är så nervös. Jag var glad. Kolla, kasta snabbt! Kolla på Emilia och... Fy fan! Emil, kasta på Emilia eller vad det är. Nu ska jag spela efter här. Ja, ja. Ta en kast, Emil! Nu då! Vad spelar han då? Jerskan. Bra, Elinora! Oj, Jerskan, Jerskan. Fast de fick ha andra stället idag för... Ja, för vi känner lite igen. Ta det framåt, Nelly! Nej! Oh. Hey. Målvakt! Målvakt! Nelly! Spring in. Kolla på andra kanten på Moa! Kolla på Moa! Jättebra spelat, det är grymma tjejer. Moa! Kom igen Frida. Passa! Ta den fram. Vi får köra igen! Elinora! Backa nu! Nicka! Framåt! Bra! Upp och pressa tjejer! Kom med den Helin, efterkanten Helin! Efterkanten! Så ja, du får möta bollen här Emelie! Oj! Bra tjejer!